Jag ska tolka förändringsfaktorn som en procentuell ökning eller minskning. Och det jag gör då, det är att jag tar min förändringsfaktor 1,08 och så sen drar jag bort 1 här. Så får jag lika med 0,08 som är detsamma som 8%. Så svar ökning med 8%. Ett annat sätt att se på det här, det är att göra om den här förändringsfaktorn till en procentsats. Då får jag 108%. Sedan så drar jag bort det jag alltid började med, det är 100%. Och då får jag 8% kvar och då ger det samma resultat, en ökning med 8%. Så antingen så jämför jag decimaltalen med varandra och sen gör jag om det i procentsats. Annars så börjar jag med ett tal, eller gör jag om förändringsfaktorn till procent först och sen räknar ut ökningen eller minskningen. Jag ska göra en ny inspelning och så sen löser vi B-uppgiften här.